Den här filmen handlar om saker som är bra att tänka på vad gäller transaktionshantering i en webbapplikation. Så det är inte en introduktion till transaktionshantering för att förklara vad det överhuvudtaget är för någonting. Utan för det så rekommenderar jag en annan film som finns här på sidan med föreläsningsanteckningar. Så om vi rullar ner här till den här föreläsningen som finns här, så är den föreläsningen en bra introduktion till transaktionshantering. Så jag rekommenderar starkt att titta på den först innan den här filmen. Så här så kommer jag att anta att alla har sett den där andra föreläsningen först och inte ta upp transaktionshanteringens grunder. Så det första vi ska fundera på här vad gäller transaktionshantering i webbapplikationer, det är när och för den delen också var det är lämpligt att starta och stoppa transaktioner. Så svaret är en vedertagen praxis att hantera transaktioner i applikationslagret, alltså det som motsvarar kontrollen. Varför är det det då? Jo, det ska jag förklara genom att rita lite här. Så vi tänker oss att det kommer ett anrop av vår server här, förmodligen över HTTP. Och det landar i vårt översta lager, som kanske är någon sorts vylager eller ett REST-API. Vi kan kalla det för API. Och praxis är ju att ett anrop av en systemoperation, en sak användaren vill göra, ett anrop av API-lagret resulterar i ett anrop av nästa lager som är kontrollen. Application. Och dess uppgift är ju att orkestrera anropen av lägre liggande klasser och metoder. Och de finns ju då dels i integrationslagret, repository, som anropar databasen som vi har här. Så ett anrop av applikationslagret kan ju resultera i många anrop av våra integrationslager. Och kanske också i många anrop av modellen. Domain kallas ju ofta den. Så, och det är ju just då alla de här anropen som behöver gå i samma transaktion. Ja, eftersom det är de som uppdaterar programmets tillstånd. Programmets tillstånd finns ju dels i modellen och dels i databasen. Och det är de här anropen som kommer att resultera i förändringar av tillståndet. Så det tyder ju på att det är här i applikationslagret vi ska starta transaktionen. Eftersom det är just det lagret som gör alla de här anropen. Man kunde ju också tänkt sig att vi skulle starta transaktionen uppe, här uppe i API-et. Eftersom ett anrop av API-et ger ett anrop av applikationslagret, så då hade transaktionen liksom följt med ner. Men det är alltså ingen bra idé, därför att det skulle det ge väldigt dålig sammanhållning. API-ets uppgift här är ju att sköta om gränssnittet utåt, inte att hantera transaktionshantering neråt. Dessutom skulle vi få en väldigt märklig koppling på det viset om vi hade transaktionshanteringen ända här uppe. Därför att då skulle det finnas någon sorts beroende av transaktionshanteraren neråt i de lägre liggande lagren, faktiskt ända ner i databasen och dess transaktionshanterare. Så det skulle ju vara en väldigt konstig koppling och det vill vi ju inte. Utan det är ju alltså i applikationslagret som vi ska starta och stoppa transaktioner. Yes, så då har vi sett var transaktioner ska hanteras i kontrollen. När ska de hanteras då? Jo, alltid. Alltså alla anrop av vår server behöver gå i en transaktion.
Varför det då? Vi skulle ju kunna argumentera att transaktioner som bara läser något, de behöver inga lås. Eller operationer som bara läser data behöver inga lås. Det är ju bara en läsning, så det kan vi göra flera läsningar parallellt. Så då kan vi strunta i transaktionshantering och lås. Men det är ingen bra idé. För vi kan ju tänka oss så här att, ska vi se, här har vi något sorts data då, som transaktionerna hanterar. Och här kommer en transaktion som vill göra något med datat. Vad vill den göra? Jo, den vill skriva. Och så har vi en annan transaktion här som kommer och vill göra något med datat. Och vad vill den göra? Jo, den vill läsa. Och då skulle vi kunna tänka oss att den här lästransaktionen struntar i lås då, medan den här skrivtransaktionen hanterar låsen enligt konstens alla regler. Så det här föreställer ett lås som är låst då. Så den låser innan den går in och skriver. Men om vi då argumenterar att den här transaktionen som läser, den kan strunta i låsen eftersom den bara läser. Så den bara går på här och läser hela tiden. Ja, då var det fullständigt meningslöst att den här höll på och låste, om den här överhuvudtaget inte kollade låset. Så för att de som låser ska ha någon glädje av sitt lås, så måste ju de som inte är intresserade av låset även kolla om den är låst. Så transaktioner behövs alltså alltid. Alla anrop behöver gå i en transaktion. Och det är det som står där. Däremot så kan vi ju argumentera med viss rätt att, ska vi se här, om, ska vi rita det här? Vi tänker oss här, tror jag, att här har vi vårt integrationslager, repository. Repository som är ansvarigt för att anropa databasen. Så då kan vi tänka oss en transaktion, ska vi se här. Det kommer ett anrop här som vill läsa någonting ur databasen. Och då anropar den, gör den bara ett direkt anrop ner i databasen här för att läsa då. Och då kan vi ju argumentera med viss rätt som sagt att här uppe ändras ju inget tillstånd, så där behövs det ingen transaktion. Det räcker att den här lästransaktionen sätter låset här nere i databasen. För det är ju där det är enbart där det eventuellt kan bli någon konflikt. Att någon annan transaktion försöker skriva samtidigt som den här försöker läsa. Här uppe finns ju inget tillstånd överhuvudtaget. Och det ligger det ju någonting i. Men, nu ska vi se här. Ja, låt oss först, kanske innan jag går vidare och fortsätter att prata om varför det finns en brist i det här resonemanget, så låt oss också titta på det här som står här, en read-update-write-transaktion. Och det innebär ju att vi först läser i databasen. Det händer någonting uppe i applikationslagret här. Någon har anropat, det har kommit ett anrop hit, säger att vi ska sätta in pengar på ett bankkonto. Vi ska göra en deposit. Ja, då sker ett anrop hela vägen ner till databasen via repositorylagret då, som läser kontot eller söker efter kontot då. Och information om kontot och dess saldo kommer tillbaks upp. Balance kommer upp här. Någonstans här uppe och i modellen där kanske också, så händer lite beräkningar och ett uppdaterat saldo ska tillbaks ner till databasen. Updated balance ska tillbaks ner i databasen. Så i det här fallet så vart det ju extra intressant med transaktionen, för här ser vi att här har det ju skett en beräkning på
datat. Och under den tiden som den beräkningen sker så måste ju datat här nere i databasen vara låst. Då. Det måste finnas ett lås på saldot där så ingen annan håller på att jobba med det samtidigt som det finns här uppe. Så i det här fallet var ju transaktionen tvungen att omfatta båda de här anropen, både läs och skriv. Read skulle det stått där. Både den läsningen och den uppdateringen måste ju gå i samma transaktion. Så här blev vi ju låset under två anrop ner till databasen. Och där var det ju det visar ju definitivt att vi måste sätta låset här uppe i applikationslagret. Okej, men nu var det första fallet vi skulle återkomma till. Här där vi bara gör en läsning och där man kunde argumentera att det behövs inget lås någon annanstans än nere i databasen. Och det stämmer ju rent logiskt sett, men problemet om vi gör så är att då har vi börjat tänka lite för mycket och riskerar att göra något misstag. Om jag hela tiden ska fundera på när ska transaktionen börja, när ska transaktionen sluta, ja, då är det stor risk att jag gör fel någon gång eller att jag råkar glömma bort transaktionen. Så någonting kommer helt plötsligt att gå utan en transaktion. För när vi håller på att programmera affärslogiken så kanske inte transaktionshantering är det vi har mest i huvudet. Utan vi tänker på funktionaliteten hos programmet, vad det ska göra. Men så därför är det bättre att alltid hantera transaktionshantering på samma sätt. Här kan man ju säga alla sådana här icke-funktionella krav, säkerhet, transaktionshantering, nätverksanrop eller vad det nu är, vill vi ju helst ha implicit, alltså automatiskt hanterade av vårt det är sån här infrastrukturkod som vi vill undvika att skriva själv och mäcka in i våra funktioner som vi programmerar affärslogiken, utan det här är ju bra om det kan bara fungera så att säga. Och det finns ett enkelt sätt att få det att bara fungera utan att vi ska behöva hålla på och klura på transaktionshantering. Själva syftet med att ha en transaction manager som hanterar transaktioner är ju att vi ska slippa göra det. Och det kan vi få genom att använda deklarativa transaktioner. Så de flesta ramverk tillåter oss att välja mellan deklarativ eller programmatisk transaktionshantering. Och programmatisk, det är något sämre varianten som jag har varit inne på nu, där vi själva explicit måste hålla på att starta och stoppa transaktioner hela tiden och fundera på när det ska ske, med stor risk att förr eller senare göra fel eller glömma bort det helt. Utan vi föredrar definitivt så långt överhuvudtaget är möjligt att använda deklarativ transaktionshantering, vilket betyder att vi helt enkelt talar om för servern att använd transaktioner och så sköter den det åt oss. Och då kommer den att lägga in all kod som behöver gå i en transaktion kommer också att göra det. Sen kommer en del ytterligare kod att gå i transaktioner som egentligen inte hade behövt det. Men för det första så är när serverns transaktionshantering är ju så smart så den kan göra de optimeringar som behövs för att vi inte ska förlora en massa exekveringstid på att använda transaktioner lite mer än vad som absolut strikt skulle vara nödvändigt. Men om vi startar transaktionen på ett ställe eller på ett annat ställe, det tar lika lång tid att starta den i vart fall. Och det som inte har med transaktionen att göra egentligen kommer heller inte att ta mer tid att exekvera bara för det ligger i transaktionen. Om man tänker sig lite så här att vi har en massa kodrader här, eller saker som ska göras. Och så kommer den kritiska här som behöver vara en transaktion. Ja, om vi säger att vi startar där och stannar den där. Eller om vi startar den från början och kör allt i transaktionen och stannar den först sist. I båda fallen så är det ju ett start och ett stopp. Så själva start-stopp-tiden tar ju lika lång tid att exekvera i båda fallen. Och all den här koden som inte har med transaktioner att göra, den tar inte längre tid att exekvera i en transaktion än den tar utanför en transaktion. Så den struntar ju bara i all transaktionshantering. Så den här blåa lösningen då skulle ju vara om vi själva försökte optimera på något sätt med stor risk för att göra fel. Och den här svarta är att automatiskt tala om för servern att allt ska köras i en transaktion och så får servern fixa det utan att vi behöver göra någonting. Och det är den föredragna då, för eftersom vi förlorar förmodligen ingen större exekveringstid och det blir ohyggligt mycket mindre risk att göra något fatalt fel. Så. Och
I exempelapplikationerna här så har vi dels en Java-applikation i Spring och den har det här valet mellan deklarativ och programmatisk. Och vi ska kolla sen på exempelapplikationen och se hur deklarativ transaktionshantering används där. I chattapplikationen i JavaScript så är grejen att den exempelapplikationen har ett ganska, kan man säga, låg nivå, enkelt ramverk Express som inte har någon transaktionshantering. Däremot så använder den ju ett OR-mappningsramverk för att komma åt databasen som heter Sequelize, som är har lite mer att tillföra. Och där har vi inte kanske 100% i deklarativ transaktionshantering, så som vi snart ska se, så kan vi ändå komma ganska nära, som också är fallet i exempelapplikationen. Yes, så vi vill alltid använda deklarativa transaktioner då. Det var ju det vi pratade om nu. Med det här så vill jag säga att vi ska aldrig använda något annat än transaktionshantering för lås. Transaktionshantering är den enda mekanism som är tillåten för att hantera lås. Transaktionshantering är helt enkelt en mekanism som vi har i servern för att hantera trådproblem som kapplöpning och sånt. Det är just det den är avsedd för, och vi har en server som kan göra transaktioner just med den enda anledningen. Det finns ingen anledning, får vi för oss att hantera lås själva på något vis genom att själva sätta någon sorts lås eller skriva synchronized i Java. Då har vi ju kastat ut transaktionshanteraren. Och dels så är vi säkert sämre på att hantera lås själva, och dels så kommer det säkert att bli något fel därför att transaktionshanteraren vet inte om våra lås. Så det är som att vi hanterar olika lås för samma sak, oberoende av varann. Så det är alltså en mycket dålig idé. Så det här är en mycket viktig minnesregel. Aldrig skriva synchronized i ett Java-program eller oavsett vilket språk vi använder, sätta någon som helst form av lås utom transaktionshanteraren. Så vill vi åstadkomma en viss form av låsning, så ska vi göra det med hjälp av vår servers transaction manager och konfigurera den på något lämpligt sätt. Värt att komma ihåg här då att transaktionshanteraren i vår server, den kommer att, det här är ju olika i olika ramverk förstås då, så det här är ingen, den här sista punkten här är inget generellt, men det här är ett väldigt typiskt sätt som det hanteras av ramverk. Och det är att den transaktionshanteraren hanterar transaktioner i databasen och i objekt som den har läst ifrån databasen, men de objekten då, entitetsinstanser laddade från databasen, måste ju då vara hanterade av något sorts ramverk som transaktionshanteraren känner till. Det duger inte att vi själva bara skriver en select och läser upp ett objekt ifrån databasen och tror att det ska hanteras av transaktionshanteraren, utan den här delen med entity instances loaded from the database, det gäller om vi har ett OR-mappningsramverk som kan hantera som synkar med databasen automatiskt. Det har vi i Java-applikationen som kör JPA, i JavaScript-applikationen som kör Sequelize. Egentligen inte. Därmed inte sagt att förstås som vanligt att Java är bättre än JavaScript, utan det beror ju på vilka ramverk vi använder. Vi får välja ett ramverk som gör det vi vill att det ska göra, helt enkelt. Det viktiga med den här nedersta punkten här då, är att vi måste känna till helt enkelt vad transaktionshanteraren hanterar. Vilka delar av vår kod sköts transaktioner i av transaktionshanteraren. Kanske skulle jag säga
Nej, men det kommer vi till här. Så okej, i och med sista punkten här så har vi ju sett då att det finns saker som kan finnas delar av vår kod som inte hanteras av transaktionshanteraren och som ligger utanför dess kontroll. Och vad ska vi göra med dem då? Ja, det kan vi kolla på här genom det här exemplet med en rollback. Transaktioner måste ju lämna objekt i ett konsistent tillstånd. Alltså vi får inte ha några halvgjorda transaktioner. Om en metod eller någon sorts operation failar så måste ju hela transaktionen och allt som är gjort i den rullas tillbaks. Och ja, det betyder ju som vi har varit inne på redan att samma transaktion måste hanteras i alla metoder inblandade i operationen. Det var ju därför vi startade och stoppade transaktioner i applikationslagret. Och sen kommer vi till den kritiska punkten här då, att vid en rollback så måste ju allting som hände i transaktionen bli ogjort. En rollback betyder ju att ingenting ska ha hänt. Vi abortar transaktionen och allt som har skett i den. Och allt som har skett upp till den punkt där vi gör rollback måste tas bort. Och programmets tillstånd ska vara som om transaktionen aldrig hade startat. Och då är ju, som vi har varit inne på, transaktionshanteraren rullar ju tillbaks det tillstånd den känner till. Och det typiska är ju att det är tillstånd som finns dels i databasen och dels i entiteter. Entities. Alltså objekt. Objekt, eller ja, det är bättre kanske att skriva objekt. Som har laddats ifrån databasen och som går i någon form av ramverk som transaktionshanteraren känner till och som synkar automatiskt med databasen. Så bara det, men övrig kod, alltså vad ska vi skriva? Managed objects kan vi skriva här. Som hanteras av JPA då i Java-exemplet, banken. Alltså sådana som den känner till och är ansvarig för att synka med databasen. Allt det här är i transaktionshanterarens universum, kan vi säga. Men sen finns det ju kod utanför här. Kanske andra, ska vi kalla den, andra objekt. Other objects. Alltså sådana som inte hanteras av JPA. Till exempel kontrollen kanske. Kontrollens eget tillstånd. Kontrollen går ju rimligtvis inte i en transaktion eftersom det är den som startar transaktioner. Så den är svårt att det kanske var ett haltande resonemang. Men kontrollen är i alla fall inget sånt managed object. Det är svårt att se. Nej, vi vill ju inte spara kontrollen i databasen så den är ju inte ett sånt managed object. Så dess kodkontrollen och andra eventuella objekt som vi har gjort som inte hanteras, som inte OR-mappningsramverket synkar med databasen, de här borta, de hanteras inte av transaktionshanteraren. Den känner inte till dem. Det ligger utanför det svarta här som är vad transaktionshanteraren vet om. Så det tillståndet då, utanför transaktionshanteraren är vi ansvariga för själva. Så om vi talar om att rulla tillbaks nu så måste vi själva rulla tillbaks det programmatiskt. Och det är jobbigt. Nej, den skulle inte gå till. Det är ju tufft då. Det bästa sättet att slippa det, rulla tillbaks sånt tillstånd, det är att inte ha något sånt tillstånd. Vi vill inte ha något. Okej, här måste vi göra skillnad på två sorters tillstånd. Jag tar och backar lite här så jag får en yta att skriva på. Vi har två sorters tillstånd. Vi har dels sånt som är specifikt för en viss användare.
specifikt för varje användare. Till exempel saldot i ett bankkonto har ju, är ju specifikt för varje användare och varje bankkonto. Det brukar kallas conversational state. Och sen har vi å andra sidan tillstånd som är generellt, kan vi säga. Inte specifikt för en användare. Ett exempel på det här kan ju vara saldo i ett bankkonto då. Saldo i bankkonto. Och ett exempel på det här kan ju vara en databaskoppling. Så den här, det finns någon kod här som man behöver anropa en databas, och då har den förstås någon form av koppling till databasen. Känner till något objekt som den kan anropa för att skapa anrop till databasen. Och den är också ett form av tillstånd, den finns i den här klassen här. Men den är ju ingen känslig, för den är ju samma, alla användare använder exakt samma databaskoppling. Och oavsett vilket anrop som kommer in här eller hur många som kommer in samtidigt, så kan alla gärna gå vidare och använda samma databaskoppling här. Så det är ju inget tillstånd som vi på något sätt behöver skydda. Utan det som är farligt, det är sånt här tillstånd som är specifikt för varje användare. Om vi har flera transaktioner in samtidigt där, så måste en av dem få vänta här i en kö. Här är en kö, medan den andra kan gå och exekvera. Det här, sånt här tillstånd, conversational state, vill vi då alltså helst inte ha utanför transaktionshanterarens kännedom. För då skulle vi bli tvungna att hantera både lås och rollbacks själva. Och jag tänker inte gå in på något långt resonemang om hur vi kan göra sånt här, hantera conversational state egentligen, därför att det bästa är att, och det absolut vanligaste, det är att undvika det, att aldrig ha något sånt. Och vi kan se i exempelapplikationerna att det finns inget sånt där heller. Om vi har det, då blir vi tvungna på någonting typ att hålla reda på en kontroller per användare på något sätt. Jag vet inte, men det här är ett stort problem. Så vi vill helst inte ha sånt. Utan bara ha det enda tillstånd som är tillåtet utanför transaktionshanterarens kännedom är sånt här generellt icke-conversational state. Yes. Så då är vi egentligen klara med grunderna av transaktionshantering. Vi vet var de ska startas, nämligen i applikationslagret. Applikationslagret. Vi vet när. Alltid. Vi vet hur. Deklarativt. Och vi vet vilket tillstånd som ska omfattas av transaktioner. Vilket tillstånd? Nämligen allt conversational state, som är specifikt per användare. Så det är grunderna, så att säga. Och de goda nyheterna är att det är väldigt lätt faktiskt att låt oss inte överdriva, men tämligen enkelt. Det krävs minimalt med kod för att åstadkomma det här, och tack vare att vi kör just deklarativt. Utan det enda som krävs är att vi känner till hur vi startar serverns transaktionshanterare och hur vi konfigurerar den. Så den här punkten, som förresten nu också är en obligatorisk punkt i projektet, handlar mest om att förstå, inte så mycket om att skriva kod, utan egentligen enbart nästan om att förstå hur vårt ramverk hanterar transaktioner.
Yes, frågan är om vi skulle ta och titta faktiskt. Jag tror det. Vi tar och tittar på exempelapplikationerna redan nu så ser vi hur de uppnår den här punkten. Så först så har vi Java-programmet här i Spring. Så det här är en service, alltså vårt applikationslager. Här har vi den i applikationslagret. Och vad har vi gjort för att åstadkomma transaktionshantering här nu då? Jo, vi har satt på en annotering där. Och vad betyder den? Jo, den betyder att alla metoder i den här klassen, servicen, kommer att köras i en transaktion. Allt som finns här kommer att gå i en transaktion. Så det här är ett perfekt exempel på deklarativ transaktionshantering. Deklarativ. Vi deklarerar att all kod i den här klassen ska gå i en transaktion och sen kommer vår server, alltså Spring, att sköta om det. Vi har behövt göra en del konfigurering här. Vi har sagt åt den att den ska rulla tillbaks på för alla undantag. Vilket undantag som än kastas så ska transaktionen i en transaktion så ska den transaktionen rullas tillbaks. Det här betyder rollback for, alltså det vi skriver här, exception eller dess subklasser betyder det. Och alla undantag är ju subklasser av exception. Default här är att Springs transaktionshanterare bara rullar tillbaks för unchecked exceptions, runtime exceptions. Men vi vill att oavsett vilket fel som inträffar så ska en transaktion rullas tillbaks. För om något gick fel så misslyckades ju transaktionen och då vill vi rulla tillbaks den. Det är det normala och då måste vi tala om det på det här viset. Sen har vi också den här propagation requires new. Det här propagation talar om för transaktionshanteraren hur den ska låta transaktioner följa med genom olika i metodanrop. Och requires new säger att alltid när vi kommer in hit så startas en ny transaktion. Även om det var en transaktion, fanns en transaktion med här i metodanropet. Aktion. Så skulle den pausas här. På väg in här kommer den att pausas. Paus. Den får vila den transaktionen. Och så startas en ny här. Starta ny. Som exekveras överallt i den här metoden. I metoden i den här klassen och när den returneras så den som startade där kommer att stoppas här. Så varje gång ett anrop kommer in i någon metod i den här klassen startas en transaktion och när metoden är slut stannas transaktionen. Och det är just exakt vad vi vill, hur vi vill att det ska vara i kontrollen. Och det var ju det vi kom fram till i början av presentationen att transaktioner ska startas i kontrollen och sluta stoppas i kontrollen. Så den raden var allt som behövdes för att all kod här ska gå i transaktionshantering. Vi kan ju också se att det finns inget conversational state här. Det enda som finns är repositorien som gör databasanrop och de är inte på något sätt specifika för en användare. Jag kan nämna också bara att det går att konfigurera transaktionsisolering om vi vill det, men och att sätta lite mer parametrar för att optimera vår låsning och vår transaktionshantering. Men jag tänker inte ta upp det är utanför den här kursen. Men ja, det är bra att känna till att genom att konfigurera transaktionsisolering och läs-skrivlås och sånt så kan vi öka prestanda. Ja, om någon grupp är intresserad av att göra en högre betygsuppgift som handlar om till exempel om någon form av konfiguration av Springs transaktionshanterare eller någon transaktionsisolering eller någonting så är jag mycket glad att acceptera, kommer villigt att acceptera den högre betygsuppgiften. Yes, det var den. Jag tänkte också att vi skulle titta på repositoriet här och där kan vi se att vi har också en annotering för även repositoriet ska ju gå i transaktionen. Här har vi inte konfigurerat någonting eller vi börjar med den här som finns här förresten. Här har vi propagation mandatory och det betyder att det måste finnas en transaktion när vi kommer hit. Om en metod i den här klassen anropas utan att det finns någon transaktion,
Ja, då kommer ett undantag att kastas och transaktion och ja, det, inget kommer att hända. Och det är precis vad vi vill, för repositorien ligger ju under applikationslagret. Så att, och i applikationslagret startades ju alltid transaktioner. Så kommer vi hit utan att ha en transaktion, då har vi kommit hit utan att gå via en service. Och det är ju en bugg i programmet helt enkelt. Man kan också se att här att vi har inte konfigurerat någonting om... rollback 4. Och det, för, det behövs inte, därför att det var ju redan konfigurerat här. Det startas ingen transaktion i ett repository. Så de transaktioner som kommer hit är ju redan konfigurerade med rollback for exception. Då. Yes, kanske värt att nämna också att... en sån här, okej, nu blir vi lite nu blir det lite springspecifikt här, men en kort parentes bara att den här annoteringen gäller bara för de metoder som är explicit listade här i det här interfacet. Det finns också en massa implicita metoder som skapas automatiskt av Spring. Men de gäller den här inte för alltså. Och det är ju olyckligt. Vi vill ju att den här ska gälla för alla metoder i repositoriet. Så därför är det lämpligt att lista alla metoder här. Även om sådana som implicit skapas av Spring. Ja, och det som står i den här kommentaren här. Yes, så det var ju några ord om Java-applikationen och dess transaktionshantering. Vi kollar också på JavaScript-applikationen. Som finns här. Så här har vi ju då en DAO som anrop, eller vi går inte alls dit, utan vi börjar även här i kontrollen. Och transaktionshantering här då, alltså ja om deklarativa transaktioner förut. Det visar sig att vi måste skriva några kodrader, men det är väldigt få kodrader och vi kan ha exakt samma kodrad överallt. Så det är väl inte helt deklarativt, men väldigt nära. Och då har vi en transaction manager här som har skapats i DAO:n som vi snart ska kolla på. Men just nu kan vi känna till bara att den finns där. Och vad vi gör då är att i början av varenda metod i kontrollen här så drar vi igång en transaktion. Och det gör vi med den här kodraden, rad 42 här. Så transaction managern här, det är vår transaction manager. Och så anropar vi en transaktion, eller talar om för den att starta en transaktion med den här metoden transaction. Och till den skickar vi i sin tur in en funktion som har ett namn på en transaktion, T1. Så T1 är ett namn, det kan vara vad som helst, det kan stå Olle eller Stine eller vad som helst där. Det är ett namn vi hittar på vår transaktion, för enkelhetens skull så står det T1 överallt här. Ja, och det betyder helt enkelt att transaktionshanteraren här kommer sen att se till att hantera den här transaktionen eller att använda transaktionen T1 i alla anrop av databasen. Så det var allt vi behövde göra egentligen. Och sen stannas den där, avslutas transaktionen. Det är den som matchar början där. Så, den slutparentesen där. Här är den som börjar där. Alltså det, så allting inom det där, det vill säga hela metoden, går i transaktionen. Ja, så det är ju väldigt nära deklarativa transaktioner där också. Vi lägger bara på den här kodraden först i varenda metod här. Där. Där. Och så vidare. Ja, yes, ja, även här kan vi göra lite konfigureringar. Ja, det är jag. Default
här är det vi vill ha, nämligen att transaktionen rullas tillbaka för alla undantag. Ja, det finns ju ingen skillnad på checked och unchecked i JavaScript. Så vilket undantag som än händer så kommer transaktionen att rullas tillbaka. Så det är ju bra. Så vi behöver inte tala om den. Det är för den. Men det går att göra lite transaktioner av, lite konfigurationer av till exempel transaktionsisolering även här. Men som sagt, det ligger utanför kursen. Ja, i DAO:n så är det ju extremt enkelt. Det finns ingenting om transaktionshantering här helt enkelt. Och anledningen till det, ja, det är precis som vi vill. De startades här. Och det betyder ju att de allting inom inom det här kodblocket, ja, som började där och slutade där, vilket ju innefattar alla anrop av DAO:n, går i transaktionen. Så den finns automatiskt i DAO:n. Vi behöver inte göra något för att det ska hända, för att det ska vara så. Så det är ju bra. En liten grej finns det om transaktionshantering här, och det är att vi drar igång den. Och det är egentligen här. Här talar vi om Sequelize, är ju OR-mappningsramverket som används av den här applikationen. Och här talar vi om att den ska använda transaktioner. Eller egentligen är det inte det vi säger. Egentligen säger vi att den ska använda CLS, som betyder local storage. Vad betyder C1? Någonting local storage. Jag kommer inte ihåg. Jag tror jag har den uppe på någon ruta här någonstans. Det spelar ju egentligen ingen roll där. Det står inte astrunt samma. Problemet här är att transaktionerna hade ju ett namn. Och det måste gå att spara den här transaktionen någonstans under det namnet. Och hur gör vi det i JavaScripts trådmodell? Jo, det gör vi med hjälp av det här. Så CLS är helt enkelt ett sätt att per anrop spara objekt eller spara någonting, kan vi säga. Egentligen, ja, det är det sätt som används för att associera en viss transaktion med en viss exekvering. Men vi behöver egentligen inte, ja, den som vill veta mer om det kan ju läsa på det. Läs om det. Jag har dokumentationen för CSS, eller Sequelize Managed Transactions som vi använder här. Kan vi se. Om någon är intresserad att läsa mer om det här så finns URL:en där. Och här står det lite om hur det funkar och vilka konfigureringar vi kan göra och så vidare. Men jag tänkte inte gå in på det nu. Så egentligen räcker det att veta att det här behöver vi för att få igång den typ av transaktionshantering vi har i Sequelize. Och den där CLS, den laddades där. Så egentligen är det här rad 3, 21 och 22 som vi använder för att starta den här formen av transaktionshantering som vi har. Så det är ganska enkelt det också. Jag vill säga mycket enkelt. Okej, det var några ord om transaktionshantering i exempelapplikationerna. Så då är vi ju egentligen ganska klara med det här nu då. Vi vet hur transaktioner ska hanteras och vi vet hur det ser ut i Spring och i Sequelize. Det som återstår här nu då på några sidor till, det är två specialfall kan man säga, när det inte funkar så här enkelt som vi har sett nu. Det första, kanske ganska, eller jag vet inte om det är ett enkelt specialfall eller inte, men icke-transaktionella resurser. Och det är det att det finns resurser, till exempel en bankomat då, som inte kan delta i en transaktion. Om bankomaten väl har skickat ut pengarna kan vi inte säga rollback och få den att suga tillbaka pengarna in igen. Är det gjort så är det gjort. Och hur gör vi om vi har sådana icke-transaktionella resurser i vårt system då? Jo, då ser vi till att hantera dem sist i varje transaktion. Så när allting är klart, om vi har om kunden håller på att ta ut pengar i bankomaten nu då, eller användaren tar ut pengar i en bankomat, så måste väl typ, ja, åtminstone två saker måste ske, nämligen att ändra saldot på kundens bankkonto,
måste ju ske massa fler saker förstås. Men vi kan ju ta dem här som exempel. Och att skicka ut pengar. Skicka ut pengar. Och om vi då lägger den icke-transaktionella resursen, alltså att skicka ut pengar, lägger vi sist här då. Då exekverar vi här. Och om det har gått bra ända hit, då kan vi committa. Förlåt, jag vet inte alls det. Om det har gått bra ända dit. Om det har gått bra ända hit, ja, då kan vi köra den sista och skicka ut pengarna också. Och gick det bra, då kan vi göra commit här. Pengarna är redan ute och då committar vi den här saldoändringen. Men om av någon anledning det misslyckades att skicka ut pengarna, ja, då gör vi istället rollback här. Och då stryker vi över en över saldoändringen då. Så det är lösningen på det problemet. Så det var den ena specialfallet när transaktionshanteringen inte fungerar som vanligt. Och det andra specialfallet som är lite mer krångligt, det är om vi har use case som går över flera transaktioner. Vi kan ta, ja, det här är typiska scenariot. En användare läser något data, uppdaterar datat och sparar datat sen. Så vi kan ju ta ett exempel från projektet här. Nämligen att en ansökan ska behandlas. Ska vi se här. Så det finns en ansökan. Datat här är en ansökan. Säger vi ansökan. Vi flyttar upp den lite. Så. Här har vi en ansökan. Någon har sökt jobb på det här nöjesfältet. Och den har just nu status obehandlad. Obehandlad. Och sen är det en rekryterare som tittar på den här. Så här har vi en rekryterare. Den här kan vi ha rekryterare 1. Och här borta har vi rekryterare 2 som också ovetande om den andra håller på att behandla den här. Det råkar vara så att två personer samtidigt börjar behandla samma ansökan. Ja, det första som händer är att den här klickar någonstans på sitt användargränssnitt och läser ut den där. Läs. Och då är den här status obehandlad. Den läser ju statusen som den såg ut, obehandlad. Ja, så nu tittar den här rekryteraren på sin skärm här på den här ansökan. Oj, den här var ju röd. Här på den skärm så finns en massa information. Där det står att den här personen har sökt jobb och ansökan är obehandlad. Och rekryterare 2 här gör gladeligen samma sak. Klickar någonstans så det läses och så den läser obehandlad. Obehandlad. Så på dens skärm här finns också en massa information om den här personen som har sökt jobb. Och även där står det obehandlad. Jaha, den här säger, det här ser bra ut, tycker den rekryterare 1 här. Och anställer den. Anställ. Och då ändras ju status här till anställd. Eller den kanske... Den får vara blå den kanske. Anställd. Rekryterare 2 här är lite mer kritisk och tycker att det här duger inte. Utan säger avslag istället. Och det kommer ju också sparas då. Ja, då ändras ju den där statusen igen och får avslag. Jaha, så nu, det här var ju inte så lyckat. För rekryterare 1 här borta tror ju nu att den har anställt en person. Men den personen har i själva verket fått avslag på sin ansökan. Så det är ju verkligen inte bra. Och rekryterare 2 här har i och för sig
lyckas göra sitt avslag. Det står ju avslag där och det står avslag där. Men den gjorde det ovetande om att personen redan hade blivit anställd. Om rekryterare 2 hade vetat att personen redan var anställd, så kanske den inte hade velat köra över rekryterare 1 och inte heller skicka först ett bifall och sen ett avslag till den här stackars jobbansökande här. Så det här funkade ju inte. Utan här behöver vi ju någon form av transaktionshantering då. Men problemet är att vår server, den kan få vara blå också. Server arbetar ju bara här. Under den här perioden när rekryterarna sitter och tänker med datat på sina skärmar, så arbetar ju inte servern. Och vi kan ju inte ha någon form av lås liggande på servern som gör att... Man kunde ju tänka sig att... jag ska se, det kan få vara grönt då. Att vi satte ett lås där. Vi bryr oss inte om vilken typ av lås det skulle vara. För det, vi kommer ändå se att det inte är någon bra idé. Det skulle innebära att när den här kom dit så blev det ett block där. Då, och den här skulle få lägga sig i någon kö här. Och vänta då på att den här behagade gå ut där och låsa upp låset. Därför är det ett upplåst lås. Så, men då skulle ju den här skulle ju den, oj, skulle ju den bli liggande i den här kön då. Och ingenting skulle hända. Alltså den här skulle klicka någonstans för att få se en ansökan. Det skulle vara helt dött, inget hände. Under hela tiden som den här satt och tänkte här. När skulle ju rekryterare 1 kanske gå och ta en kopp kaffe här. Eller helt enkelt gå hem för dagen och lämnar låset låst. Ja, vänta nu, ritade jag fel nu? När låste jag upp låset? Det är ju inte här. Det är inte där som låset blir upplåst. Utan det är ju först... Jag kommer inte ihåg hur jag ritade, men det är ju här... I den punkten som låset blir upplåst enligt den här modellen vi har, när allting är klart. Så det betyder ju att medan den här sitter och tänker här, så är ju låset låst och den här är blockad och förväntar på att den här fikar klart eller kommer tillbaka dagen efter eller vad det kan vara. Så det funkar ju inte, inser vi, utan vi behöver ju någon annan mekanism. Och då... Jag tror jag förklarar den här. Det kommer några slides fram så står liksom precis där jag säger nu. Men det är lättare att jag ritar och förklarar det här istället. Hur gör vi då? Jo, vi associerar ett versionsnummer med data, med allt vårt data. Och det är en form av optimistisk låsning helt enkelt. Och nu ska jag förklara hur det går till. Så ska vi se. Vi har en datat här som är en ansökan. Ansökan. Som är obehandlad. Den har status obehandlad. Men med den här modellen så associerar vi också ett versionsnummer. Det kanske får vara grönt då. Versionsnummer. Med allt data. Så det här är ett nummer som är associerat med status obehandlad här då. Vi kan säga att versionsnumret är 1 här till att börja med. Ja, exakt samma scenario som förut. Vi har rekryterare 1 som läser, tänker och den har läst och tänkt där kan vi säga. Och så har vi rekryterare 2 här som också läser precis som förut och sitter och tänker på vad de ska göra med den här ansökan. Och när de läste här så fick de ju ut dels statusen obehandlad. Och de fick även med versionsnumret 1. Eller den kanske kan få vara
samma färg. Versionsnumret 1. 1. Så, precis som förut. Och sen säger vi precis som förut igen att den röda rekryteraren 1 här bestämmer sig för att anställa. Och då skickar den tillbaks också sitt versionsnummer 1. Och vad som kommer hända på servern då är att den kommer att jämföra det här versionsnumret som kom där med sitt lokala versionsnummer där. Och om de är samma som de är i det här fallet, båda 1, då säger den okej okay, och så uppdaterar den. Och då blir status här anställd. Anställd. Och så uppdaterar den versionsnumret. Det blir 2, säger vi då. Så nu är status anställd och versionsnumret är 2. Så varje gång datat byter tillstånd, i det här fallet från obehandlad till anställd, så ändras versionsnumret, i det här fallet från 1 till 1 där till 2 där. Ja, och sen kommer, precis som i förra exemplet, den här och den kritiska rekryteraren och säger avslag. Och skickar in sitt versionsnummer 1. Då är det versionsnumret 1 där. Och igen så jämför servern här då versionsnumren 2 där, 1 där. Aha, det var inte lika. Nej, då godkänns inte ändringen. Så då kommer den inte att ställa om till avslag. Utan istället så genererar den någon form av fel. Det viktigaste är ju att den godkänner inte av den här ändringen. Så det går inte att rekryterare 2 skriver över rekryterares 1 beslut. Vad som ska hända då, det kan vi ju fråga oss. Det är också ett arkitekturellt beslut. En lämplig sak kanske är att den här får något besked tillbaka om att statusen var ändrad. Status ändrad kanske står på något sätt. Ladda om. Om. Frågetecken. Vill du se den nya statusen? Alltså, ja, någonting. Någon form av felmeddelande här. Istället för att den skriver över då. Så. Är ett typiskt sätt att lösa den här formen av transaktionshantering. Och där versionsnumret i det här fallet så ritade ju en enkel sekvens 1, 2, 3 och så vidare. Det kan ju också vara för någon form av timestamp, alltså tidpunkten när datat skrevs, eller det kan vara ett slumpmässigt genererat tal eller någonting. Och hur sparas det? Ja, här sparas det, på servern sparas det ju serverns sessionshantering på något sätt kanske. Och i databasen kanske tillsammans med tillståndet. En annan metod. Och ute hos användaren kanske sparas i form av en cookie till exempel. Ja, men det är i alla fall det sätt som vi har för att hantera användningsfall som spänner över mer än en transaktion. Och det här är en överkursuppgift, en högre betygsuppgift i projektet. Att hantera det. Just det här fallet med avslag. Och just det här fallet med rekryterare på det här som jag har förklarat här. En högre betygsuppgift. Yes, men därmed är vi klara med transaktionshantering i webbapplikationer.